Ska vi ringa Postnord? Varmt välkommen till Postnord. Du pratar med Frida. Hej Frida, Felix heter jag. Du, Hej. snabb grej. Ni körde på min bil i förrgår. Okej. Ja, och det här var ju smärtsamt givetvis för alla inblandade. Ja, Speciellt för mig, det är mycket ja. affektionsvärde i min första bil och allt. Men, och det här gjorde mig bestört och framförallt ilsken och lilla Felix. Ja. Framförallt mådde ju P i dagar nu. Men så att jag undrar bara, jag skulle vilja gå ur Postnord helt och hållet. Hur gör jag då? Gå ur Postnord. Ta bort mig från Postnord alltså. Ja, alltså vi lagrar inga personuppgifter, så om det är någon som skickar brev till dig, det är då uppgifterna kommer in till Just oss. det. Det vill jag vi har inga ta bort mina från det. Då får du ta bort det från alla företag som ska skicka saker till dig. Frida, ja, men kan inte ni ta bort mig från Postnord bara? Jag vill gå, alltså, vi har inga lagrade personuppgifter, så att jag kan inte söka på ditt namn. Jag vill gå ur Postnord. Om jag tar det från början. Jag vill gå ur Postnord. Hur gör jag då? Förstår. Är jag inne i Postnord nu? Är jag med i Postnord nu? Alltså ingen är med i Postnord. Så jag alltså, har gått ur Postnord? Jag har redan gått ur Postnord. Ingen är med i Postnord. Ingen står med som personuppgifter. Okej, så jag är inte med. Då kommer jag aldrig kunna få ett paket från er. Jo, om någon väljer. Så jag om är med i Postnord? Nej, men om företaget väljer att skicka med Postnord, då går det via Postnord. Så du får liksom höra av dig om du ska beställa saker. Det är det jag inte vill. Nej, men då får man ta det med företaget. Postnord? Det är de som väljer. Nej. Ja, men om vi säger ICA till exempel, då får man ta det med ICA. Hej, jag vill inte att ni skickar via Postnord. Jag måste gå ur ICA. Nej, du behöver inte gå ur ICA. Du behöver bara meddela att du vill inte ha försändelser via Postnord. Okej, då ska jag göra det. Tack för hjälpen. Hej. Yes, hej.